Philadelphia. Kom igen Gustav, du passar mig. Det är bra. Ja, det är bra att du ska försöka. Bra, bra, bra. Puckgubbar, vi jobbar hela tiden. Jag känner som att jag tänker att när någon av er måste göra det här. Hej! Fick ta den fem gånger och sen så. Ta den. Hej! Då kommer mamma på mot dörren. Nej, ta den. Nej, ta den. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, vi sjunger så. 1, 2, 3. Vi och se. Försöker passa dig eller Milton. Hitta pass!
rädda pucken. Titta upp. Visa er killar, hjälp han nu. Ja! Mycket fina passningar. Mycket bra. Oj. Jag önskar att man fick. Bra kämpat, Sverre. Så om man skulle åka i tur. Kom igen gubbar. Kom skridskor killar. Kom igen, jobba tillsammans. Låt pucken åka. Hjälp er varandra till det. Hårda passningar. Jag ska putta ifrån mig från bort. På 10, 9, 8, 7. Jag tar teckning. 6, 5. Jag är på sidan. 4, 3, 2, 1. Helt galna. Helt galna är de. Oj, oj. Där var den här på att knäcka min klubba. Hur går det inte? Nummer 20. Bra passning, såja. Låt pucken göra jobbet nu, gubbar. När ni är trötta. När ni är trötta, långa och hårda passningar. Nummer 20, han slår. Ja, han slår mig. Ja, men hörni.
Skickan över sargen då. Mm. Så att han inte kommer tillbaka. Det är också skit. Om vi kan då ta vi på nummer 20. Nej, ingen sån. Nu spelar vi hockey. Hon heter där inget. Okej, vänta. Vi kan köra runt ett varv. Nej, vi sitter still. Allihopa. Det var bra. Domaren ska inte doma sig. Men det, man kan alltid säga förlåt ändå. Så gjorde jag ett mål i slutet. Jobba. Vad händer? Det kommer blåsa så svåra på mig också. Men jag tror att det är ganska bra. De är ju trötta. Kör nu killar, kom igen nu. Och skridskor gubbar. Fick de utvisning? Nej. Kom igen nu. Fick det nu? Ja. Då får jag ta hand och så kommer någon annan. Ja. Nu. Kom in med lite fart. Ja, använd farten på varandra. Använd farten, spela snyggt. Res dig upp nu, Malte! Ställ dig! Ja, men jag! Thank you.
Vatten! Vatten! Vänta, jag vill köra långpissning! Långpissning! Riktigt gott kiss! Vatten! Det här är bra. Förra. Vi leder! Vi kommer att vinna alla matcher. Vi leder med 6-0. Och då kommer de komma fram bara. Åh, snyggt! Mycket bra! De tycker vi är fula tackningar. Kämpa, Värmlö! Kämpa! Härligt! Bra, Kasper! Bra, Klippor! Vi sitter vid fula tackningar. Nej! Spela smart och visa er för varandra, snacka med varandra. Nummer 30. Ja, han är lite sur. Han säger att vi tacklas ut. Ja, man får inte slå. Han, nej, nummer 30, han slåss med klubban. Ni så dåliga.
exakt vad som hände. Du gick in helt rätt och du gjorde inget fel alls. Och din höft. Hur känns det? Inte roligt. Var runt någonstans? Där. Ljumsken. Okej, det är bara några minuter kvar. Han fick världens utskällning. Han fick inte spela. De plockade av. Domaren stod med ryggen till Charlsson. Och deras tränare tog av den här spelaren från isen. Är du med? Du gjorde inget fel. Du gick in helt frist och tog tuska. Ja, det var det han var. Men jag hoppade långt. Han var det någon annan. Ja, jag vet. Han var hoppade på folk. Bra, nu håller vi ihop. Peppa varandra nu. Nu är det bara några minuter kvar. Kul fisk. Bra, kul. Lira pucken, lira pucken. Ser ni det? Måste lira pucken. Hallå, har inte vi spelat en minut extra? Ni får spela 5 minuter till. 10 är slut. Där ska passningen komma. Nu måste passningarna komma tidigare. Kom igen nu killar. Ja! Nej, vi åker inte här inne. Jag har ingen hjälm på mig. På riktigt. Åka med. Har du ont? Peka. Det är ont. Var inte han som var på dig? Var det? Va? Var det någon spelare som var på dig? Nej. Var det från förra gången? Ja, okej. Okay. Vila, Charles. Nu ska vi spela. Nej, men sätt det bara ner. Sätt det ner. Vila. Grymt, gubbe. Man får ha ont. Det är okej att ha ont för det. Men hjälp alla andra vänner! Clifford, där är det! Där är det! Clifford, kom nu! Jag kommer försöka nästa, men jag sa inte bra. Har du ont i revbenen? Jag har ont i ljusken. Jag kan försöka spela nästa. Jag ta det lugnt. Men jag vill spela. Nej, men älskling, du har spelat tillräckligt. Jag ska ta snabbt. Han tar klart av mig på sargen. Men var det? 30. Han som är... Nej, inte den killen.
Han är lite kvar idag. Jag går inte nu igen och slå. Härligt! Bra! Ja, bra, kill. Bra spel! Bra killar! Var det nummer 30? Ja, det var det. Ja. Och så två killar på samma plats. Båda passningar. Vill du testa? Testa då. Du hade inte behövt åka in och byta där. Va? Du har ju så ont. Eller hur? Vi ställer upp här hela. Ställ upp lite snyggt här. Jättebra. Är det någon annan som vill säga någonting? Va? Vill du säga? Inte? Tackar vi killar. Han ser illa sig nu. Dörra, vill du tacka? Nej, jag tackar. Du, men... Nej, vi får tacka. Kom igen. Stora applåd för alla lagar.
Bra kämpat, Ida. Kan du stå? Vilket ben? Stå på vänster, så drar jag dig. Bra kämpat.